Kom igen, Jens! Kom igen, Jens! Kom igen, Jens! Okay, nu! Upp på handleden! Kom igen, Jens! Upp på handleden! Kom igen, Jens! Okej, Jan Eriksson är som vinnare. We have a rematch. Rematch, 1-1. Sibyte, sibyte och om. Lite mera kul helt enkelt. Tacka till nu igen. Då är Bengtssons försprång borta. Bengtssons försprång är borta. Har vi någon norsk hejaklack här då? Ja, om jag vill ha kvar de andra då. Har vi någon norsk hejaklack här? Kom igen, Jens! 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 Vänta, vänta! Ja, va! Jens! Kom igen! Och det är Sunde! Till seger! Och vi delar ut priserna med en brons till Mats Mårtensson! Vi har obesegrat undefeated to the final, but stopping there, silver till Jens Bengtsson! Och med nyvunnen status som provbrytare, Jan-Erik Sunde! Applåd för hela fallet! And let's move on! 75 kilo, 75 kilo! På tredje platsen, welcome to the podium and the prize giving, André Brennemo!